Hej! Välkomna till härliga Härjedalen och till Rogenområdet kring den mäktiga sjön Rogen, känd för sin utmanande blockterräng och för sitt kalla vatten och sina härliga vyer. I den här filmen får ni hänga med när jag under 5 dagar utforskar området till fots och i Packcraft. Jag paddlar genom en mosaik av sjösystem som finns och tar mig ner till sjön Rogen när jag bor på en liten ö på en härlig sandstrand. Jag misslyckade försök till fiske, men jag får se underbara solnedgångar och sitta vid härliga lägereldar, så jag klagar inte ändå. Häng med! I ain't never felt the kind of love like this before. You took all the worries from my mind. Darling, please forgive me if I stay a little more. I can't look away from those brown eyes. And if we settle down, we don't have to settle down. Hej! Kom ut igen till härliga Härjedalen. Jag är på en sjö som heter Östervingarna. Jag är i Rogens naturreservat. Det är i Rogenområdet kring den stora sjön Rogen. En mosaik av sjöar här. Jag har varit här förut. Inte just här. Så att, kom ner på kvällen klockan 9. Solen går ner klockan 11. Så jag paddlar bort till en ö, slå upp på första läget. Så kan jag prata lite grann om planerna för de närmaste dagarna. Ja, kommer till land där på en liten ö mitt i sjön. Jag ser om det finns någonting som är tillräckligt platt för att sätta upp tältet. Ja, det ser ut att funka. Liten eldstad också. Det är farligt så här med att bo på en udde att det är knott och myggtider, att det fläktar så fint. Så att när jag la i så var det rätt stora svärmar med mygg, men här knappt någonting. Ja. Kommer lite knott bara för det. Allt är ju relativt, som man säger. Ja då så. Välkomna till Östervingarna. En sjö en bit från Rogen. Den stora sjön i området och som är ett namn till naturreservatet här. Rogens naturreservat. Vi sitter ihop med Långfjället och en liten skyddad natur på norska sidan, så blir det gränsland tillsammans. Jag har gjort en stor tur där förut när jag gick ganska många mil och var ute en vecka. Den här gången ska jag göra lite mindre tur. Jag är ute på en liten, som man kallar det, feelgood-tur. När jag är ute många nätter så är det nästan alltid så att jag planerade dagsetapper som tar en del tid sådär. Den här gången har jag faktiskt inte det. Jag ska vara ute 4 nätter har jag tänkt. Jag har köpt fiskekort. Och jag har tänkt att jag ska
hålla mig här kring Rogen och kring en mosaik av sjöar som finns östra sidan blir det. Så jag tänkte att snarare än att just skynda på och ha bråttom någonstans så ska jag röra på mig lite, ska paddla bort. Imorgon tänkte jag söka mig ner mot Rogen. Det finns lite annan typ av fisk där. Jag har inte haft någon tur med fisken idag. Här ska det finnas grova abborre och harr. Solen går ner klockan 11. Den gick ner för ett tag sedan bakom berget och skogen. Men det är nu den går ner bakom horisonten. Så att det är fantastiska färger just nu. Olika nyanser av blått och turkost och rosa. Det är otroligt fint här. Jag sitter i tältet och firar lördag med en liten termosmugg vid. Och sen har jag också, sitter jag kalasar lite på lite rökt renhjärta. Som jag stannade till i Sveg på vägen upp och köpte. When in Sveg som man brukar säga. Det är ju otroligt gott. Lättrökt, torkat renhjärta. Det känns ju helt rätt här. Nej, men så får se vad jag hittar på. Jag har en bok med till och med. Jag tänkte att det är inte ofta jag tar mig tid att stanna till och läsa en bok och så här, men jag har någon liten ambition ändå att ta det lite lugnt om det börjar regna eller så. Annars kanske bad skulle kunna vara trevligt. Om myggor och vädret tillåter. Idag är det varmt. Det är 27 grader när jag kom fram. Ja, nej, men annars paddla, fiska. Ser fram emot att ta mig lite tid att fiska. Inte sällan på tur så här så planerar jag för att fiska, men sen räcker inte tiden alltid riktigt till det. Så att, och kanske ta lite mer sovmorgon nu. Det brukar jag faktiskt sätta bra på. Ja, nu ska jag i alla fall äta lite mer hjärta, njuta lite av färgerna. Och sen är klockan 11. Det var en ganska lång resa, så att, ja, jag vet inte om harren biter efter solnedgången. Men kanske något litet kast. Vi får se. Ja, skymningen faller över min lilla ö här. Det är att det blev ingen fisk ikväll. Men det blev en väldigt, väldigt fin kväll. Solnedgång bakom berget och fisk som slog på sjön i alla fall. Nära tältet också. Kanske skulle ta upp med flugspöt. Men jag vet inte. Jag vågar inte fiska fluga i packraften. Jag är inte så säker. Så att jag kan garantera att kroken inte sitter. Det blir så jobbigt. Så att, nya försök imorgon. Men otroligt fin kväll i alla fall. Gökengal. Det är lite någon små sjöfågel på sjön också. Någon bäck som pålar. Där ser det väldigt tyst och fint. Fantastiskt. Otroligt fint. Vilken plats. Och myggen försvann också på kvällen. Gud. Som på en given signal sådär. Bara. Det är lite för kallt för. Men nu känns det att det var en ganska lång dag på vägen och sådär, så att det är också att krypa in snart. Godnatt. God morgon. Här får man ju fint på sjökanten.
Lite mer muligt idag. Men, och inte fullt lika varmt. Det är rätt skönt faktiskt. Nu var det inte så mycket mygg här. Annars kan ju det vara en grej. Myggor och värme är dåligt. Men den här lilla ön var något lyckkast. Det blåser lite här och det kanske inte är så mycket mygg just ute på den lilla ön. Nu är det världspremiär. Dags för världspremiär. Jag ska inviga mitt nya kök. Tranga, så är det då. Tranga, jag har uttalat det fel periodvis, men något sånt. De fyllde 100 år i år. Och då gav de ut en jubileumsserie. Ett rosa, ett svart och ett hjortron-gudkök. Och mitt börjar bli rätt slitet, mitt befintliga Tranga. Så att, jag tyckte det här var fruktansvärt fint faktiskt. Så att, nu har jag ett sånt. Och jag köpte det själv, ska jag säga. Men det här är egentligen bara ett klassiskt vanligt Tranga-kök. Men det är hjortron-gud. Och fint. Nu ska jag koka lite kaffevatten på det. Kaffen då. Det blev ingen fisk på förmiddagen. Så att det blir frystorkat till lunch. Jag fick lite väldigt spjut på köket när jag skulle inviga det på förmiddagen. Jag vet inte om jag har någon specialsprit, men jag hade något i flaskan före. Kanske var dumt att blanda. Ja, nu har jag fyllt på väldigt mycket mindre i alla fall. Så att jag hoppas att det ska... Så nu hoppas jag att det inte ska bli. Och sen eldar jag en bit ifrån tältet. Så att... här är det väl okej. Och vid strandkanten så jag kan släcka om det. Kanske bara var att jag hade för mycket i. Nu brinner det fint här. Inte sådär raketbränslebetonat. Jag ska testa allting hemma. Note to self. Kanske bränsle också. Tada! Mycket smak. Efter lunch då ska jag runda udden en liten bit bort här och sen glida söderut i vingarna. Bära 600 meter ner till Stortandsjön i tanken. Sen blir det paddla västerut mot Rogen. Sen får vi se om jag stannar ute på Stortandsjön eller om jag under kvällen tar mig ner till Rogen. Ser om jag hittar någonstans att bo där i närheten. Det blir fint. I ain't never felt a kind of love like this before. You took all the worries from my mind. Darling, please forgive me if I stare a little more. I can't look away from those brown eyes.
And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We can take our time and we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along. Darling, tell me all about the dreams you had last night. You can be so restless in your sleep. I ain't going nowhere, all this feels so very right. When you find good love, it's the one that you should keep. And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. And we can take our time and we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along. Ja, nu är jag på den sista lilla ån, då den heter riktigt. Den mynnar i Rogen, så att jag har burit, även om korta sträckor så har jag burit ganska många gånger idag. Så att det är lite bökigt med att packa ihop och bära, packa upp. Det går bra. Men nu är klockan 46. Man har ju mycket dagsljus att spela med. Så ändå fram emot att komma ner till Rogen. Jag får fiska igen och hitta en lägerplats kanske. Eller börja fiska från backup. Vi får se. Att komma ner i alla fall. Det ser ut annan fisk. En strand, hotellplatser. En jättefin ö, lägerö är det väl, nästan till. Alldeles utanför fjällstugan som ligger på fastlandet här innanför. Jag får nästan lite jobbigt här att välja bland alla fina hotellplatser. Inte så mycket för sand egentligen, men vad är man inte för konsten, kanske ska bo nere på i sandstranden. Ja, här fanns det ett jättefint vindskydd också. Jag tror inte jag vill sova i vindskyddet. Det är lite mycket mygg för det, men trevligt att man kan kanske ha en liten lägerblåsa ikväll sen kanske i alla fall. Oj, det är lite moln mot norrut här. Ja, men jag ska gå upp tältet så att jag kan söka skydd om det. Eller att jag kan rädda mina grejer i alla fall. Om regnet kommer hit. Men där nere vid stranden. Det blir ingen soluppgång och solnedgång på andra sidan. Ja, men jag tror att det blir här nere. Det såg så gemytligt ut med packraften liggande så man får ett tält till det. Så att, den lilla viken med sandstranden. Tjusigt. Ja. Så då är tältet uppe. Solen skiner så att, men ja, det känns bra ändå att det är uppe. Om det skulle ändå komma regn där bortifrån. Vi kanske tog vägen någon annanstans. Nu är jag väldigt hungrig och sådär, men jag känner samtidigt att
när jag äntligen är i Rogen. Det vore kul att testa fiska lite i alla fall. Så att jag inte äter påsmat, sen fångar jag en fin fisk. Det finns lite annan fisk. Det finns öring och röding. Vilket jag tror att det är lite sämre med i småsjöarna. Så att det känns ju lite kul. Mentalt känns det som att det ökar möjligheten. Det får vi se. Ja, ingen fisk ikväll. Så jag kommer med ursäkter, så har det varit ganska varmt idag. Jag känner inte öringarna och rödingarna så bra, men jag tänker på fisken i Östersjön så brukar man säga att den går ner på djupet om det är för varmt. Så att, jag vet. Men nu är jag ute i Rogen i alla fall, så att, nu tänker jag att nu har jag fina möjligheter här framåt. 9:30 klockan. Tycker jag att min eld borde jobba neråt. Det var lite tanken. En sån här, vad de kallas? Upp- och nervänd. En ved som liksom tänder nästa lager av sig själv. Jag är lite rädd att det bara är småpinnar. Nej. Stoppa in lite. Splinta lite pinnar och stoppa in lätt eldade pinnar längre kanske. Vilken sur väder var det. Ja, det ska nog ta sig. Klockan är 11. Solen går ner bakom horisonten. Bakom topparna för ett tag sedan. Det är en fin dag. Rätt mycket paddling kändes som. Började var en halvdag i läget först uppe vid Vingarna heter den sjön. Och lite fisk och sådär. Och sen blev det paddling i 4-5 timmar genom Vingarna. Och det var rätt mycket motvind. Det tog lite tid. Sen bar jag packraften över till Tandsjön. Paddlade några kilometer genom den. Bar jag ner till Å som går mellan Tandsjön och Rogen. Jag gick en bit tills den blev farbar och sen paddlade jag en jättefin sträcka ut till Rogen. Och sen visade det sig att det var på den här ön som ligger alldeles utanför Rogenstugorna, så fanns det ju då all plats i världen. Här finns det som sagt ganska många tältplatser och det var ingen annan här. Så att om man vill värma fötterna och sen vill man inte... Ja, men det gick ju bra. Mina Crocs är redan lite svedda. De får inte sitta där uppe. Det blir nog nya innan höstturen.
Det är lite svalt. Det är smal. Ja, friskt. Då ska vi åt med lite kaffe. Och det där. Solig dag idag. Lite besvärligt sovmässigt på morgonen när det var växlande molnigt. Först var det störtregn tidigt på morgonen. Ett par timmar. Men sen var det växlande molnigt och då blir det jättevarmt i tältet när solen skiner. Men ändå var det ganska kallt i luften när det var kallt. Så det känns som att man vaknade när det blev kallt och man vaknade när det blev varmt. Ja, men det är en underbar morgon i alla fall. Skönt med ett litet bad. Efter att ha paddlat hyfsat hårt igår. Skönt att skölja av sig lite. Idag är planen nog faktiskt att stanna kvar här och fiska här runt omkring. Se, myggen är ganska inaktiva när det är så här varmt. Men jag tror att jag ska på mig lite försvarets mygg- och fästingspray. På min nyduschade, nytvättade kropp då. Dumt att vänja sig för mycket vi gör. Ingen app, men så att försöka mig tillbaka till min ö nu tror jag. Laga lite lunch och förstärka klädseln. Jag står här och blir lite kall på strandkanten så att ja, en liten rask paddeltur gör nog sitt och sen kanske en liten fleecetröja eller en dunjacka. Och lite varm mat. Kanske långbyxor till här. Jag har gjort av packraften. Här framme i den. Ja, jag fick vika ner mig tillfälligt i alla fall på fiskefronten. Jag stod en par timmar, åkt runt, paddlat lite drag, stått på en vindpinad här utanför. Så det var lite kul att komma ut lite fast det blåste. Lite utanför min egen ö då. Men
ville sig inte riktigt. Och så blev det lite kallt. Och jag tror att det finns påsmat att falla tillbaka på i alla fall. Medelhavspasta med kyckling. Det är faktiskt en riktig favorit. Note to self. Köpa på mig lite mer. Riktigt, riktigt god. Ja, klockan är 7:45. Lite svalare ikväll. Nu behöver jag torka upp lite. Jag får på med dunjacka och krep. Satte ner benen. Det är svårt att fiska från pärkraft utan att bli blöt om i alla fall fötterna och lite benen och sådär. Och nu stod jag lite på ute stenar och sådär. Så fötterna är lite isklumpar. Men ja, eld eller fiske. Eller både och. Livet är fyllt av möjligheter, tycker jag med. Klockan är 9:15. Nöter på här längs stranden. Det är ljust en timme till i och för sig, men jag börjar misströsta lite faktiskt. Funderar på om jag skulle satsa på en lägereld istället. Lägereldar levererar alltid. Det gör inte alltid fisket. Men som jag brukar säga, ska man fiska en hel dag utan att få fisk. En hel dag, lite mer. Ja. Kan man fiska i sjöar utan att få fisk så är det betydligt bättre att göra det i sjöar med fjäll runt än i sjöar utan fjäll runt. Det är en magnifik omgivning. Verkligen. Och ett ljusspel på bergen runt sjön. Skiftar hela tiden. Så att, man går inte obelönad härifrån ändå. Klyvyxa i världsklass. Bästa jag testat. En dag utan eld, en dag utan sol. Det var jättefin kväll vid lägerelden utan fisk. Det hade varit en trevligare att få laga lite fisk på elden. En annan gång. Varmt idag. Se vad fisken tycker om det.
Undrar om de är tillbaka. Det är lite svalare om man tar på sig en tröja. Men riktigt fint, spegelblankt utanför när jag vaknar. Nu blåser upp lite. Idag ska jag börja röra mig norrut igen. Lämna min fina lilla ö här ute. Och det ska dra in regn här om ett par timmar bara. Så att tänker att det blir några snabba kast för att maxa fiskekortet. Jag har fiskekort idag också. Inte imorgon, för imorgon är det lite mer hämtat. Men några kast, sen ska jag bryta läget, förflytta mig norrut. Jag vet inte exakt hur långt eller om jag ska, i vilken utsträckning jag ska gå och vilken utsträckning jag ska paddla. Det får vi se, lite grann. Och lite på vindarna blåser. Inte sugen på om det friskar i och paddla i motvind. Det går att gå också upp till Kärringsjövallen där jag har bilen. Det är trevligare att paddla över sjön. Ja, men först några kast då. Så jag tror vi går ut här på utsidan lite. Nej, fisken vill inte idag heller. Det blir frystorkat till lunch. Och sen behöver jag nog packa ihop och paddla norrut. Så att, ja, jag lever upp till den gamla devisen. Ta inget annat än foton, lämna inget annat än fotspår. Så ingen fisk med upp eller hem. Men jag fick många fina, tror jag, bilder i alla fall. Det ska bli spännande. Komma hem och ta ut dem ur kameran. Och se hur de ser ut i fullformat också. Ja, men nu till lunch. Sen vinkar jag då till den här fantastiska lilla ön. Lite frusen blev man när man stod i vinden. Det brukar ge sig. Lite kaffe och sista måltiden på ön då. Kolsvart. Det är inte ofta jag är kvar flera nätter på ett ställe när jag är ute, faktiskt. Det har ju sin charm. Det borde man kanske göra lite ofta. Upprätta basläge. 11:30. Perfekt. Regnvädret var uppskjutet någon timme. Samtidigt har det regnat dagar. Igår har det regnat när det inte skulle regna. Så man vet ju aldrig. Fjällvädret är lite oberäkneligt. Så att det är bra att få i sig lite mat och få ihop den här cirkusen. Pasta med tomat och vitlök. Minst den som är rätt god. Men ja. Det är kul. Och grönsaker och protein kanske. If I had a boat, I would sail out, take every brother
start, hoping to find somewhere we can call home. But it's black, yeah, it's black. Oh, the water's black, 'cause it's black, it's all black, black water. If I had some time, I'd be biting it well, but my house is on fire, there's no one left to tell. Just take what is given, the doors have been sealed. Just breathe in the poison and hope God is real. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. I'll pick you violet flowers if I get there faster than What do I believe? What makes me feel it? To write you this song. 2 hours a day, 5 months and a year. Oh, I loved you too long. You keep blowing me out, I keep holding you in. I keep asking myself, oh, why do you still hurt? Why do you still hurt? Who's wrong and who's right? I cannot decide, 'cause I'm sober tonight. Ja, då har jag tagit mig till fot förbi Stortandsjön och tror att jag börjar närma mig efter 4-5 kilometer Vingarna. Jag var rädd för att det skulle bli motvind på första sjön, så att ska jag försöka hitta någonstans här och lägga i och sen paddla ut och se om jag kan hitta någon trevlig lägerplats på någon udde. Kanske samma som första kvällen. Jag har inte hittat något annat kul. Det är att den var väldigt fin. Ja, jag skulle passera en myr också till. Där ligger sjön, men ja. Tänkte inte gå över myren, utan jag får gå på fram tills det finns någon plats att ta sig ner. Här framme ser det ut som man kanske kan komma ner och lägga i. Ja. Jag ser lite bra. Ja, det är bra. Här får det bli. Sista kvällen på fjället då. Eller i fjällterrängen. Jag är ju inte uppe på fjället. Men började på min lilla ö. Paddlade upp i ån. Sen har jag
Den här gången valde jag att gå 5 kilometer genom Rogenmoränen här. Bort förbi Stortandsjön då, och sen till Östervingarna. Och sen sjösatt jag där och så har jag paddlat en bit över sjön. Och nu ligger jag i slagläge för att imorgon kunna defilera tillbaka till parkeringen. Söka mig hemåt till Människoby. Jag gjorde ett sista försök med fisket. Tänkte att nu när det var lite regnskurar här så kanske det skulle bli bättre. Nej, inte ett liv. Och så kastade jag bort ett drag. Jag tror att det är globala tecknet för att ge upp för den här gången. Så går mitt fiskekort ut klockan 8 om jag inte har fel. Så. Ja, det är med en timme. Jag behöver värma mig lite tror jag. Och laga lite mat. Här sitter jag och håller emot så att inte tältet ska kollapsa. Jag skulle ha kollat väderleksrapporten lite. Jag trodde inte det behövdes stormlinor. Men det behövdes stormlinor. Särskilt i det här lite lätt skrala tältet. Det är ett jättefint tält. Men det finns en anledning till att jag inte tar upp det på Sarek till exempel. Men jag hade inte riktigt sett de här byarna, vindbyarna i prognosen. Nu kommer de rakt emot kortsidan här så att nästan viker sig tältet. Åka karusell! Nu att jag ser Packraften. När han har åkt ner liksom. Det slutar regna i alla fall. Härligt. Det slår mig att när jag gjorde research som tror jag var Big Agnes så såg jag en tjej som satt så här i typ Skottland i en storm. Det tältet överlevde inte. Jag hoppas att det här gör. Det är ett trevligt tält det här. Men alltså allvarligt. Jag har ju haft det här tältet ute i hyfsad vind. Men det kanske är att vinden kom just från fel kort tid. Nu kanske. Okej. Så. Jag hade inte tillräckligt många tältpinnar heller. Dåligt. Nu sitter några stormlinjer på i den riktning som vinden kommer från i alla fall. Jäklar. Undrar om den inte har slitit iväg lite tältpinnar. Men där sitter en tältpinne till. Packraften sitter fast med linan som jag sätter fast packningen med. Jag tror att när jag var här första natten här i krokarna satte jag nog inte fast Packraften. Jag tänkte inte på det. Det hade jag inte gjort det nu. Då hade det varit jättejobbigt. Ja, innan man liksom lägger sig. Jag har stormlinor och jag har förstärkt med sten. Får väl sätta mig i tältet och hålla i tills det morgonen. Ja kids, kom ihåg stormlinorna. They are there for a reason. Jag tror att jag kan gå in igen. Ja, jag tror det var ju natt. Nyttigt stresstest både för mig och för tältet. Särskilt glad att inte Packraften hade blåst iväg.
Jag var nervös för det, men den sitter riktigt bra. Ja, då kommer man ligga så här vaken. Kommer fler vindben nu. Ja, som Johan Grönberg skulle ha sagt, det är myggfritt i alla fall. Se hur länge det här håller den vaken. Jag har tänkt sova tidigt ikväll för att kunna defilera in imorgon. Nu har jag för sig förstärkt. Att, nej, men såna här gånger man stärks i de här besluten inför höstturen att ta med sig Hilleberg på Karlfjäll. Inget ont om Bygg-Agnes, men ja, när höstvindarna viner så har jag hellre till Hilleberg. Jag tänkte nog försöka sova snart. Om det går. Det verkar som att det håller sig betydligt bättre nu. Sen jag använder de möjligheter som finns att stärka upp med ståndlinor och sånt på lite stenar och fästa stängerna. Sen det här jäkla viker det ner sig bara på det. Oj. Hoppas på att stängerna håller. Jag går väl att skaffa nya för sig. Det är bra till sista kväll. Ja, jag övergår till händelsebaserad rapportering. Jag hoppas att vi inte hörs för imorgon. Godnatt. Ja, god morgon. Det har fortsatt att piska i under natten. Sovit helt okej ändå. Tältet är stillställning. Men det viker ner sig lite. Så att jag gissar att det är några linor som har släppt. Hade man varit i någon mer utsatt situation kanske man skulle haft några till linor ute faktiskt. Jag funderar på det om man ska ta med några till tältpinnar. Jag kan försöka tälja till dem möjligtvis, men det att ha några extra kan vara bra, kanske, faktiskt. I alla fall när man har ett sånt här lite smäckare tält. Nu, jag har en kilometer. Jag hoppas att det är medvinden in till stranden. Och sen ska jag gå några 100 meter mot skogen och sen rulla hem. Jag vågar faktiskt inte köra mitt raketkök i den här vinden. Jag vet inte, bara spridningsrisk och annat, så att jag tar kaffe på vägen och sen ska bära mycket, så att jag passar på att tacka så mycket för den här turen nu. Kul att ni ville hänga med. Ha det bra, så ses vi. Hej! Get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday